Det är Anton Lander som tekar mot Kosila. Det finns så mycket spetskompetens, inte minst i det offensiva skiktet i båda lagen. Hugo Gustafsson och Sylve går Emil. Med Emil går det jättebra på att täcka pucken. Här är styrningen! Keegan Lowe skickar pucken mot kassen. Mästare som han också blev i Växjö. Här är läge för 2-0. Och vem jublar då? Jo, Marcus Sylvegård. Kan ju varit beroende. Här kommer kanske chansen. Åh, det är mål! Och det är Hollander! Det är ett vackert hockeymål. Det är reducerat. Rieder får stå och skjuta mål, och det är 3-1 Växjö. Kommer inte åt att skjuta därifrån då istället, och pucken ligger fri framför målet, och det är räddning av Åhman. Och då skapar Timrå chanser, men.